Ja, han är så fett. Tänka, kom sin till spelar. Kom och tänka sang och spel tu. Kan jag spela på då? Första sång. Ja, okej. Ja, börja. Vad är det för tvatt? Spela en ordentlig första sång. Det är en battla sång. Spela en ordentlig. Spela en ordentlig sång. Okej. 1, 2, 3. Jag tror att det inte bara till handel som sanger, men till alla törre förrän som fylla 30 som satsar mer på karriären på konefolk. Känner ein piparstvån, snöjer en marknadsdögn. Känner ein gamlan trånk, läcker ein och söjnesång. Spel och mittelspel, mittelspel nu. Jag var käpp nu. Känner ein piparstvån, hever inte dameböjn. Ta man äter tut och brej, ta bäst att vara tvej. Han är 30 år ute. Ja, han är 30 år idag. Han är 30 år ute. Spel och åter mittelspel. Jag spelar med det. Om natten att det är kallt, hever pipar manglar salt. Hever ånga konevalt, äter pipar manglar salt. Tojen tu flyger nu till man tänker nästa vers. Men kvar skuld till het som tro, fjönna det är man håll fjärs.